Lektion 1. Säkerhetsfrågor. Hej Anna, jag letade efter boende för vår resa och jag märkte att vissa platser erbjuder bevakning dygnet runt. Hej John, det låter lugnande. Att ha 24/7 bevakning kan verkligen öka säkerheten, särskilt i okända områden. Exakt. Det ger trygghet att veta att dina tillhörigheter är säkra. Har du någonsin bott på en plats med sådana funktioner? Ja, det har jag. Det var en fantastisk upplevelse. Jag kände mig mycket säkrare genom att lämna mina väskor utan uppsikt medan jag utforskade staden. Det är en stor fördel. Jag oroar mig ofta för mitt bagage på hotell. Att veta att det finns ständig övervakning gör en enorm skillnad. Absolut. Dessutom kan det avskräcka potentiella stölder, vilket alltid är ett problem när du reser. Det är skönt att ha det extra lagret av skydd. Rätt. Jag tycker också att det är viktigt att läsa recensioner om säkerhetsåtgärderna. Att höra från andra gäster kan ge värdefulla insikter. Bra poäng. Recensioner kan belysa om säkerheten är effektiv och hur gästerna kände sig under sin vistelse. Hittade du några bra alternativ? Ja, jag hittade ett par hotell med utmärkta recensioner om deras säkerhetsfunktioner, plus att de har värdeskåp på rummen. Det är perfekt. Det är viktigt att ha ett värdeskåp för värdesaker. Det är trevligt att veta att du kan säkra dina viktiga föremål. Definitivt. Jag uppskattar också platser som har bra belysning runt fastigheten. Det gör att det känns tryggare att gå tillbaka på natten. Säkert. Tillräcklig belysning är avgörande för säkerheten. Allt handlar om att skapa en bekväm miljö för gästerna. Exakt. Jag tror att säkerhet är en av de aspekter som verkligen kan förbättra en reseupplevelse. Det låter dig njuta av din resa utan ständig oro. Lektion 2. Pet Paradise. Hej Anna, jag tänkte skaffa ett husdjur snart. Jag har kollat på vad jag behöver köpa. Hej Johan, det är spännande. Husdjur kan ge så mycket glädje i våra liv. Har du bestämt dig för vilken typ av husdjur du vill ha? Jag lutar åt en hund, men jag älskar också katter. Det är ett tufft beslut. Vad tycker du? Båda är bra alternativ. Hundar är mycket lojala och lekfulla, medan katter kan vara mer självständiga. Det beror verkligen på din livsstil. Det är sant. Jag har ett fullspäckat schema, så kanske en katt skulle vara lättare att ta hand om. Men hundar är så roliga att ta med på promenader. Exakt. Om du vill ha en hund, kan du överväga raser som är mer anpassningsbara till hektiska liv. Vissa är helt nöjda med kortare promenader. Bra idé. Jag måste också tänka på förnödenheter. Jag vet att jag kommer att behöva mat, men vad mer behöver jag för en hund eller en katt? För hundar behöver du ett halsband, koppel och några leksaker. Katter behöver också en skrapstolpe och en kattlåda. Rätt. Jag har hört att det finns speciella butiker som har allt för husdjur. Vet du några bra ställen? Ja, det finns en fantastisk djuraffär i närheten. De har ett brett utbud av kattmat och hundmat, plus leksaker för båda. Det låter perfekt. Jag vill vara säker på att jag får mat av hög kvalitet till mitt husdjur. Jag har hört att det gör stor skillnad i deras hälsa. Absolut. Bra kost är viktigt.
Djurbutikens personal kan också ge rekommendationer baserat på husdjurets ålder och ras. Det är bra att veta. Jag kommer definitivt att fråga om råd. Jag vill vara säker på att jag är väl förberedd innan jag tar med mig ett husdjur hem. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är viktigt att skapa en säker och bekväm miljö för din nya lurviga vän. Exakt. Jag kan inte vänta med att börja denna resa. Att ha ett husdjur kommer att vara ett fantastiskt tillskott till mitt liv. Lektion 3. Djurhandel. God morgon, Anna. Jag tänkte precis på allt jag behöver för ett husdjur. Vad tycker du att jag ska få? Hej John, det är ett bra ämne. Om du skaffar en hund eller en katt finns det så många saker du behöver. Jag vet. För en hund har jag hört att jag behöver mat, ett halsband och några leksaker. Hur är det med katter? För katter behöver du också mat, en skrapstolpe och en kattlåda. Det finns många alternativ tillgängliga i djuraffärer. Det är vettigt. Jag vill vara säker på att jag får rätt mat för vilket husdjur jag än väljer. Definitivt. Du kan hitta olika typer av kattmat och hundmat baserat på deras ålder och kostbehov. Jag vill också skaffa några roliga leksaker. Vilken typ av leksaker rekommenderar du för hundar och katter? Det finns så många alternativ. Hundar älskar tuggleksaker, medan katter tycker om fjäderstavar och bollar. Interaktiva leksaker kan underhålla dem i timmar. De låter kul. Jag ska leta efter leksaker som stimulerar deras sinnen och håller dem aktiva. Det är ett smart drag. Det är viktigt att hålla husdjur engagerade, särskilt om du är upptagen. Det hjälper dem att hålla sig glada och friska. Jag kan se hur det skulle vara viktigt. Jag ska göra en lista över allt jag behöver innan jag går och handlar. Bra idé. Att vara förberedd kommer att säkerställa att du har allt klart för ditt nya husdjur. Jag är exalterad för din skull. Tack, Anna. Jag kan inte vänta med att börja detta äventyr och ge ett kärleksfullt hem åt mitt framtida husdjur. Lektion 4. Planering av överraskningsfest. Hej Anna, jag är jätteglad. Vi ordnar en överraskningsfest för Saras födelsedag med nära vänner. Hej John, det låter fantastiskt. Att planera en överraskningsfest kan vara så kul. Vad har du i åtanke? Vi funderar på att hålla den hos mig. Jag ska inreda vardagsrummet och förbereda lite snacks. Bra idé. Dekorationer sätter verkligen stämningen. Har du ett tema i åtanke? Jag tänkte på ett färgglatt tema med ballonger och serpentiner. Det blir festligt. Jag älskar det. Du kan också skapa en fotobås för roliga bilder. Det är alltid en hit på fester. Det är ett fantastiskt förslag. Jag ska sätta upp en bakgrund och lite rekvisita. Hur är det med maten? Fingermat är perfekt för fester. Du kan göra minismörgåsar, grönsaksfat och kanske några cupcakes. Cupcakes är ett måste. Jag ska också beställa en tårta. Tycker du att vi också borde ha drinkar? Absolut. En blandning av läsk och kanske lite punsch skulle vara bra. Glöm inte att ha vatten tillgängligt också.
Bra poäng. Jag ska se till att hålla det enkelt. Har du tänkt på hur vi ska få Sara till festen utan att förstöra överraskningen? Ja. Vi kan be henne komma över för ett avslappnat umgänge. Jag kommer att hålla henne sysselsatt medan alla ställer upp. Perfekt. Jag ska se till att alla kommer innan hon kommer hit. Det här ska bli så kul. Det kommer det verkligen att bli. Att se hennes reaktion när hon går in kommer att vara ovärderligt. Låt oss göra det till en minnesvärd dag för henne. Håller med. Jag ser verkligen fram emot det. Det kommer att bli ett fantastiskt firande. Lektion 5. Lär dig med Mr. Parker. Hej Anna, jag hörde att Mr. Parker lär barnen om bokstäver på ett riktigt roligt sätt. Hej John. Ja. Han har ett unikt förhållningssätt som gör lärandet roligt för varje barn. Det är fantastiskt att höra. Hur håller han deras uppmärksamhet? Han använder sånger och spel relaterade till alfabetet. Barnen älskar att sjunga med och delta i aktiviteterna. Låter effektivt. Att engagera barn genom musik och lek kan verkligen hjälpa dem att komma ihåg bättre. Exakt. Han uppmuntrar dem också att skrika tillbaka bokstäverna när han ställer frågor, vilket gör det interaktivt. Det är en smart teknik. Det hjälper till att stärka deras lärande och håller dem aktiva. Ja, och Mr. Parker använder ofta historieberättande, vilket fängslar deras fantasi när de undervisar bokstäver. Jag älskar det. Berättelser kan göra lektionerna mycket mer relaterbara och minnesvärda för barn. Definitivt. Det är underbart att se hur exalterade de blir när de känner igen bokstäver i sina favorithistorier. Det är ett bra sätt att bygga upp deras självförtroende. Tror du att den här metoden hjälper till med deras övergripande lärande? Absolut. Det lägger en stark grund för att läsa och skriva. Dessutom tycker barnen om att komma till lektionen. Det är det som betyder mest. En positiv inlärningsmiljö kan göra stor skillnad för unga elever. Säkert. Jag tycker att fler lärare borde ta till sig kreativa metoder som Mr. Parkers för att inspirera eleverna. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att göra lärandet roligt och engagerande för alla. Lektion 6. Inverkan av alkohol. Hej Anna, jag har läst om hur alkohol påverkar människors beteende. Det är fascinerande men också oroande. Hej John, det är det verkligen. Vissa människor blir aggressiva eller deprimerade när de dricker. Har du märkt det? Ja, det har jag. Det är intressant hur alkohol kan förändra någons humör så drastiskt. Vad tror du beror på det? Jag tror att det har mycket att göra med hur alkohol påverkar hjärnan. Det kan sänka hämningarna och få människor att agera mer än de normalt skulle göra. Det är vettigt. Jag har sett vänner bli alltför känslomässiga eller till och med fientliga efter några drinkar. Det är förvånande att bevittna. Absolut. Det är som en strömbrytare vänder. Vissa människor kanske känner sig glada i början, men sedan kan det övergå till ilska eller sorg ganska snabbt. Exakt. Jag har också läst att alkohol kan förstärka befintliga känslor, göra gott humör bättre och dåligt humör sämre.
Det är sant. Det är viktigt att vara medveten om hur alkohol kan påverka känslor. Vissa människor kanske inte ens inser hur det påverkar dem. Rätt. Jag tror att utbildning om alkoholens effekter är viktig, särskilt för unga människor som precis har börjat dricka. Definitivt. Att förstå konsekvenserna kan hjälpa dem att göra bättre val. Allt handlar om måttfullhet och medvetenhet. Säkert. Jag har också hört att vissa människor blir aggressiva när de dricker, vilket kan leda till allvarliga problem. Ja, det är ett allvarligt bekymmer. Alkoholrelaterat våld kan ha förödande effekter på individer och samhällen. Det är en komplex fråga. Jag tror att öppna samtal om dessa effekter kan leda till bättre förståelse och förebyggande. Jag håller med. Att prata om det kan bidra till att minska stigma och uppmuntra människor att söka hjälp om de kämpar med alkohol. Exakt. Det handlar om att skapa en stödjande miljö där människor känner sig trygga att diskutera sina erfarenheter. Lektion 7. Prioritera behov. Morgon Anna, jag tänkte på de utmaningar som familjer står inför idag. Ja, det är tufft för många. Föräldrar kämpar ofta för att ge sina barn mat, särskilt med stigande kostnader. Det är hjärtskärande. Vissa människor argumenterar om budgetprioriteringar, och det verkar som om väsentliga behov förbises. Rätt. Varför till exempel finansiera en skattelättnad för en miljonär istället för att investera i folkbildning? Exakt. Det är avgörande att investera i vår framtid, inte bara i militära projekt eller företagsförmåner. Håller med. Att bygga en stark gemenskap bör vara vår prioritet. Friska barn är grunden för ett blomstrande samhälle. Allt handlar om att balansera behov med resurser, eller hur? Vi måste hitta sätt att stödja familjer direkt. Ja. Program som ger mathjälp och utbildningsstöd kan göra en enorm skillnad. Och hur är det med vården? Många familjer kämpar för att också ha råd med sjukvård. Absolut. Tillgång till sjukvård till överkomliga priser är avgörande för allmänt välbefinnande. Det verkar som att det behöver föras ett bredare samtal om hur vi fördelar våra resurser. Definitivt. Vi bör fokusera på lösningar som hjälper alla trivas, inte bara ett fåtal utvalda. Det är inspirerande att tänka på vad vi skulle kunna uppnå om vi prioriterade alla medborgares behov. Lektion 8. Laga mat tillsammans. Hej Anna, jag tänkte att det skulle vara kul att laga våra måltider tillsammans i helgen. Hej John, det låter som en bra idé. Att laga mat kan vara så roligt, speciellt med en vän. Exakt. Dessutom kan vi testa nya recept. Har du några rätter i åtanke som du skulle vilja göra? Jag funderade på att göra hemgjord pasta. Det är lite av en process, men det är så givande. Hemlagad pasta låter gott. Jag har alltid velat lära mig att göra det från grunden. Det är enklare än du kanske tror. Vi behöver bara mjöl, ägg och lite salt. Jag ska se till att ta med min pastamaskin. Stor. Jag ska samla några färska ingredienser, som tomater och basilika, för en god sås.
Vi kan göra en komplett måltid. Perfekt. Färska råvaror gör hela skillnaden. Jag tar även med lite ost till pastan. Bra poäng. Ost ger så mycket smak. Jag ska se till att vi har alla verktyg vi behöver, som en kavel och skärbräda. Låter som en plan. Vi bör också förbereda en enkel sallad vid sidan av. Det kommer att komplettera pastan fint. Det är en fantastisk idé. En fräsch sallad kommer att balansera ut måltiden. Vilken typ av dressning föredrar du? Jag älskar en klassisk vinägret. Den är lätt och ger en fin syrlig smak till salladen. Det är vinägret. Jag ska hämta lite olivolja och vinäger medan jag handlar. Det här kommer att bli ett så roligt matlagningsäventyr. Absolut. Jag kan inte vänta på att se hur vår måltid blir. Det ska bli fantastiskt att njuta av god mat vi gjort själva. Säkert. Att laga mat tillsammans kommer inte bara att vara roligt utan också ett bra sätt att knyta an till och dela idéer. Lektion 9. Strandminnen. Hej Anna, minns du våra resor till viken? Vi gick många gånger på stranden och plockade upp småsten och fjädrar. Hej John, såklart. Det var så underbara stunder. Stranden är alltid så lugn och vacker. Jag älskade hur vi kunde utforska strandlinjen och samla på intressanta saker. Varje sten hade sin egen unika färg och form. Absolut. Och fjädrarna vi hittade var så ömtåliga. Jag minns att jag hittade en vacker blå. Ja. Naturen har så mycket att erbjuda. Det är fantastiskt hur varje promenad skulle avslöja något nytt och speciellt. Jag håller med. Det är som en skattjakt varje gång. Har du någonsin hittat något särskilt minnesvärt? Jag hittade en gång en liten bit havsglas. Den var slät och hade en härlig grön färg. Jag har den kvar hemma. Det är ett så fint minne. Jag älskar hur dessa små fynd kan påminna oss om våra äventyr. Exakt. Dessa minnen är värdefulla. Jag tror att vi borde planera en ny resa till stranden snart. Det låter bra. Vi kan utforska nya områden och se vad vi kan upptäcka den här gången. Ja. Jag är spänd på att se vilka skatter som väntar oss. Dessutom ska det bli skönt att koppla av i vattnet igen. Säkert. Vi kan ta med en picknick och njuta av dagen. Det kommer att vara ett perfekt sätt att varva ner och komma ikapp. Definitivt. Jag kan inte vänta på vårt nästa strandäventyr. Det kommer att bli ännu ett underbart minne att lägga till vår samling. Lektion 10. Kreativ fantasi. Hej Anna, har du någonsin testat att skriva dina egna berättelser? Hej John, inte riktigt, men jag tror att det skulle vara kul. Varför frågar du? Jag tänkte bara på hur mycket vi skulle kunna skapa om vi låter fantasin flöda. Jag skulle kunna ägna hela dagen åt att hitta på fantasivärldar. Det låter fantastiskt. Vilken typ av berättelser brukar du föreställa dig? Ibland tänker jag på äventyr med drakar och riddare. Andra gånger föreställer jag mig futuristiska världar med flygande bilar. Hur är det med dig? Jag tror att jag skulle älska att skriva om magiska skogar där djur kan prata.
Det skulle vara som en saga. Det är en bra idé. Du kan ha en talande räv som huvudperson. Vad skulle räven heta? Kanske något som Felix. Han kunde ge sig ut på en resa för att hitta en gömd skatt. Trevlig. Och han kunde träffa olika varelser längs vägen, som en klok uggla eller en grinig björn. Ja, och var och Det är en en av dem vacker kunde ge twist. honom ledtrådar för att hitta Du skatten. vet, att föreställa Kanske sig är dessa skatten inte berättelser guld, är inte bara utan något roligt mer utan också ett meningsfullt, bra som sätt att vänskap. förbättra vår engelska. Sann. Det hjälper till med ordförråd, meningsstruktur och till och med kreativitet. Dessutom är det aldrig tråkigt. Exakt. Tänk om vi tar det längre. Vi skulle kunna skriva en novell tillsammans. Jag gillar den idén. Låt oss börja med räven Felix och hans magiska skog. Du skriver första delen, så fortsätter jag. Handla. Förresten, känner du någonsin att din fantasi växer ju mer du använder den? Definitivt. Det är som en muskel. Ju mer du tränar det, desto starkare blir det. Det är så sant. Låt oss fortsätta träna på det och se vilka otroliga historier vi kommer med. Lektion 11. Utforska Yosemite. God morgon, Anna. Har du någonsin varit i Yosemite National Park? Morgon, John. Nej, det har jag inte, men jag har hört att det är fantastiskt. Har du varit där? Ja, jag gick förra året. Vyerna är otroliga. Vattenfallen, bergen och de gigantiska sekoiarna är oförglömliga. Det låter fantastiskt. Vilken är din favoritdel av Yosemite? Helt klart Half-Dome. Det är den här massiva granitkupolen som ser ut att ha delats på mitten. Vandringen upp är tuff, men så värt det. Oj, jag vet inte om jag skulle klara av en tuff vandring, men jag skulle gärna se den. Finns det lättare spår för nybörjare? Åh, absolut. Det finns ett spår som heter Mirror Lake Loop. Det är platt och ger dig fantastisk utsikt över granitklipporna som reflekteras i vattnet. Det låter perfekt för mig. Hur är det med vilda djur? Såg du några djur? Ja, jag såg rådjur, ekorrar och till och med en svartbjörn på säkert avstånd. Det är som att kliva in i en naturdokumentär. En svartbjörn. Det är spännande men också lite läskigt. Vad ska du göra om du ser en? Håll dig lugn, spring inte och låt dig själv se större ut. För det mesta är de bara nyfikna och kommer att gå iväg. Bra att veta. Vilka andra aktiviteter kan du göra i Yosemite förutom att vandra? Du kan gå på bergsklättring, ta guidade turer eller till och med titta på stjärnan på natten. Himlen är så klar där, man kan se tusentals stjärnor. Stjärnskådning låter magiskt. Jag har aldrig sett Vintergatan klart förut. Då är Yosemite den perfekta platsen för dig. Du skulle älska det. Att planera en resa dit skulle vara oförglömligt. Lektion 12. Spännande planer. Hej Anna, har du några spännande planer på gång? Hej John. Faktiskt, ja. Jag planerar att gå en matlagningskurs nästa vecka. Det är en spännande plan. Vilken typ av kök ska du lära dig?
Italienska. Jag har alltid velat göra färsk pasta och riktig pizza. Det låter läckert. Hemlagad pasta är så mycket bättre än köpt i butik. Vet du hur lång klassen är? Det är en 2-veckorskurs. Vi lär oss en ny maträtt varje dag. Jag kan inte vänta med att testa att göra tiramisu också. Mums. Det är en av mina favorit-efterrätter. Planerar du att använda dessa färdigheter för att vara värd för en middagsbjudning? Det är tanken. När jag känner mig säker kommer jag att bjuda in några vänner. Du är bjuden såklart. Jag skulle älska det. Du kommer att imponera på alla med dina nya färdigheter. Behöver du förresten ta med egna ingredienser till klassen? Nej, klassen ger allt. De låter dig till om att ta hem vad du lagar mat. Det är perfekt. Du kommer att få träna hemma också. Lycka till med din klass. Det kommer säkert att vidga dina vyer. Tack, John. Hur är det med dig? Några planer inom en snar framtid? Jag funderar på att lära mig fotografering. Jag har alltid velat fånga landskap och porträtt som ett proffs. Det är en så kreativ hobby. Har du hittat en kurs eller en mentor? Inte än, men jag forskar på nätet. Jag vill ha något som passar mitt schema och är nybörjarvänligt. Det är smart. När du har börjat måste du visa mig dina bilder. Jag kanske anställer dig för min middagsfests matfotografering. Det är en affär. Låt oss både bemästra våra nya färdigheter och skapa något fantastiskt. Lektion 13. Semesterplaner. God morgon, Anna. Är du på väg någonstans spännande med den resväskan? Morgon, John. Ja, jag ska på semester. Hur är det med dig? Nej, jag är här för att lämna av en vän på tågstationen. Vart ska du? Jag åker till bergen för en veckas vandring och avkoppling. Det låter fantastiskt. Vilken bergskedja besöker du? Klippiga bergen. Jag har hört att utsikten är fantastisk och luften är så frisk där uppe. Rockies passar dina kriterier perfekt. Bor du i stuga eller camping? Lite av båda. Jag ska tillbringa några nätter i en stuga och ett par under stjärnorna i ett tält. Modigt val. Se till att ha en bra sovsäck. Nätterna kan bli riktigt kalla i bergen. Jag har packat en varm. Hur är det med dig? Gillar du bergsäventyr? Det gör jag, men jag har inte varit på Rockies än. Jag brukar gå till nationalparker närmare hemmet. Du borde definitivt besöka Klippiga bergen någon dag. Det är ett bra sätt att koppla ur och ladda. Jag lägger till det på min reselista. Har du förresten planerat dina måltider? Eller lagar du mat utomhus? Lite av båda. Jag tar med mig några färdiga måltider och testar även att laga mat över en lägereld. Det är äventyrligt. Glöm inte marshmallows. Att rosta dem över eld är det bästa. Jag har packat en hel väska. Tack för förslaget. Jag kommer att dela några bilder med dig när jag är tillbaka.
Jag ser fram emot att se dem. Ha en underbar resa, Anna. Lektion 14. Göra bokningar. Hej Anna, jag hörde att du planerar ett stort evenemang. Hur går det? Hej Johan, det går bra. Jag ordnar en överraskningsmiddag för mina föräldrars årsdag. Det är en så genomtänkt idé. Har du valt en lokal än? Ja, jag hittade en mysig italiensk restaurang som passar mina kriterier perfekt. Bra val. Hur kan man boka där? De tar emot bokningar online eller via telefon. Jag tror att jag ska ringa för att bekräfta detaljerna. Smart drag. På så sätt kan du fråga om sittplatser och eventuella speciella önskemål. Exakt. Jag vill se till att vi har en privat avdelning och kanske lite dekorationer. Planerar du att inkludera livemusik eller ett bildspel med familjefoton? Jag funderar på livemusik. En violinist skulle vara perfekt för atmosfären. Det är en lysande idé. Det kommer att göra kvällen oförglömlig. Hur är det med menyn? Jag jobbar på det. Jag skulle vilja inkludera deras favoriträtter och en anpassad tårta till efterrätt. Låter perfekt. Hanterar du tårtan själv eller beställer du den? Jag beställer den från deras favoritbageri. Jag kommer att få det levererat till restaurangen. Det är en solid plan. Dina föräldrar kommer att bli så berörda av all ansträngning du lägger ner. Jag hoppas det. Det är deras 30-årsjubileum, så jag vill att allt ska vara perfekt. Med din planering kommer det att bli det. Säg till om du behöver hjälp med förberedelserna. Lektion 15. Helgplaner. God morgon, Anna. Har du några rekommendationer på roliga saker att göra i helgen? Morgon, John. Det låter spännande. Vad sägs om att gå till konstmuseet i centrum? De har en ny utställning. Det är en bra idé. Vad är det för utställning? Det är en blandning av modern och klassisk konst. Jag hörde att de också har en avdelning för lokala artister. Jag gillar det. Det är alltid inspirerande att se hur olika konststilar kan berätta historier. Exakt. Dessutom har de ett café där vi kan ta kaffe efter att ha utforskat. Perfekt. Men vad händer om vi vill ha något mer aktivt? Några utomhusrekommendationer. Vad sägs om att gå till den botaniska trädgården? Det är vackert den här tiden på året och de är värd för en blomsterfestival. Det låter avkopplande. Jag har aldrig varit på en blomsterfestival förut. Har de aktiviteter där? Ja, de har guidade turer, blomsterarrangemang och till och med en liten marknad där du kan köpa växter. Det är perfekt. Jag skulle kunna använda lite växter till min lägenhet. Det känns lite tomt just nu. Då är det klart. Låt oss besöka den botaniska trädgården först, och om vi har tid kan vi besöka konstmuseet senare.